Ja. Hejsan, jag har precis... ja, det har varit jättejobbigt idag. Jättelång flygning var det. Det var liksom 13 timmar och... jag har varit så stressad på flyg. Jag tänkte att jag skulle filma lite när jag på flyg, men det var helt slut. Jag höll på att missa flyget från Bangkok till Phuket. Det var fel gate och jag sprang så långa rulltrappor. Det var helt snurrig huvud och stressad. Och jag menar, jag har ju åkt där förut, men jag höll på att missa flyget till Phuket då. Men det gick bra ändå. Vädret här är fantastiskt. Det är 30 grader redan nu. Och... vad är det här då? Hej! Nu såg jag att de filmade mig precis här. Jo, de åkte förbi och filmade så här. Vi har precis satt ända från flygplatsen så har de börjat filma. Jag var helt överrad. De hade smygfilmat mig till den där. Jätteroligt. Som sagt, jag vet inte riktigt var vi ska någonstans. Jag ska träffa någon kille som har en bar och jag är helt snurrig i huvudet. Jag känner att jag behöver sova lite och eventuellt äta någon mat, men nu har äventyret börjat, kan jag säga. Hej!